Hallå alla glada och välkommen tillbaka med David! Woho! Idag så tänker jag att vi ska baka någonting inspirerat av Manuela. Och hon har ett Instagramkonto som heter Passion for Baking. Och alltså det här är livets Instagramkonto. Alltså jag älskar det så mycket. Och hon har liksom så härliga grejer och det är så fina färger. Och idag så tänker jag att jag ska baka någonting som hon gjorde för inte så länge sedan. Som hon kallar för meringue cookies. Och alltså de ser så goda ut. Hon använder någon så här tyll som inte jag har. Så att jag kör på 4 olika tyllar. Och vi ska testa 2 olika färger. Så att det här kommer nog bli svinbra. Vi kör! Vi börjar med att hälla ut vårt socker på en form med bakplåtspapper. Och så ska det in i ugnen. Och bli varmt. Sockret är inne i ugnen och nu så ska vi börja vispa våra äggvitor som vi har här i skålen. Och medan det är inne i ugnen så kommer vi höja hastigheten långsamt tills vi når maxhastighet precis innan vi ska ta ut det. Så vi kör igång! Nu så ska vi tillsätta vårt socker en tesked åt gången, så det är vart jag börjar. Nu har vi äntligen tillsatt allt vårt socker och jag har tänkt att jag ska smaksätta med lite vanilj. Så på med visparna igen och med lite vaniljsocker. Sen så är marängen helt klar. Så, nu så ska vi färga våra maräng och jag har tänkt att jag ska ha 2 färger. Och på Passion for Baking så är det väldigt mycket pastellfärger, så det har jag tänkt att jag ska köra på idag också. Så att jag ska fördela upp den här i 2 bunkar och sen så ska vi färga lite. Alltså wow. Hur gott. Så då tillsätter vi lite av våran färg. Så, nu har vi våra 2 färger klara. Nu fördelar vi det i iskristpåsar. I 2 olika färger, i 4 olika påsar med 4 olika tyllar. Och nu så tänker jag att vi ska börja spritsa. Så att vi tar en close-up på det, va? Vi flyttar på kameran. Nu har våra maränger fått vara inne i ugnen och de är klara! Jag lägger in någon bild här kanske? Ish! Nu ska vi smaka!
Alltså de är så fina verkligen. Jag ska smaka, se om de smakar gott också. Wow. Alltså det här med att man värmde sockret i början skulle tydligen göra att de är liksom hårda på utsidan, men så att säga, seger inuti, och det är de verkligen. Supergoda. Den här kan jag verkligen rekommendera att du testar. Det var allt för denna gången. Tack för att ni tittade idag. Hoppas att vi ses snart igen. Ha det bra! Puss hej! Vi börjar vispa. Men det går inte när den inte är i.